Fall. Tja, tack för 2000 prenumeranter och jag vet det här inte var väldigt konstigt, men skit i det, vi kör vidare. Jag vill tacka för 2000 prenumeranter och för er kanske inte tycker det är så mycket, för mig som jobbat för det så det känns väldigt skönt att vara här egentligen. Och jag kan aldrig inse att jag skulle ens komma i närheten av det här med jag började. För om jag hade tänkt att det skulle bli lite större än de flesta, tror jag, så skulle jag inte ha valt här konstigt namn på min kanal, Mr. Game Card Guys. För er som undrar vad det kom ifrån, vet jag inte. Jag satt där i mitt rum bara, hopp, vi tar igen namnet. Så vi går vidare, vi ska ha en giveaway. Visst, ni har en giveaway på CSGO. Tror det var hette, kom inte ihåg. Men skit i det, det är Fastplay som har gett mig en kod till det spelet. Och ni kan gärna kolla in deras hemsida. Deras hemsida är typ billigare spel än de är på Steam och så. Det är mycket billigare spel helt enkelt där. Jag kommer sätta ett screenshot på spel som är extremt billiga, som är populära, om man säger så. Så får ni se hur sjukt billigt det är. Så om ni vill köpa ett spel, gå till dem. De sjuka priser. För att vara med i den här giveawayen då, så ska ni likea video och skriva en kommentar. Och om ni vill, det här är inget måste, men ni kan dela videon också. Det skulle jag bli väldigt tacksam för. Men det är inget måste, det är likea och kommentera som ett måste för att vara med i tävlingen. Och prenumerera för sen med det. Så det är likea, prenumerera och kommentera. Prenumerera är för att vara snäll och sån skit. Och plus att så ni vet när om ni vinner eller inte. För jag kommer lägga ut en video där jag berättar vem som vinner. Så ja. Så likea, prenumerera och kommentera. Nu går vi vidare. Så jag vill tacka också lite folk för det här. Jag vill definitivt tacka Terios eller Hugo. Men ja, man kan säga att jag fattar inte att jag kom om han i slutet. För vi gjorde en video för ett år sedan där vi spelade Spleef Minecraft. Och jag hade min prenumerant att börja på först, men han kom om mig. Men han har hjälpt mig också jäkligt mycket. Det är typ som vi går hand i hand. För vi har alltid varit ungefär lika många prenumeranter hela tiden. Så det känns som han hjälper mig och jag hjälper han. Så kommer jag verkligen tacka. Jag vill tacka Curse också, mitt nätverk för YouTube. De har hjälpt mig första dagen jag joinade dem. Alltså, wow, jag fick massa mer visningar och fler folk hittade min kanal. Och jag fattar knappast vad som hände. Så om ni är en YouTuber med 1000 prenumeranter, så rekommenderar jag verkligen joina Curse. Eller Unions for Gamers, som det heter egentligen. Och nu tror jag, nu fan säger jag. Nu går vi till någonting som jag tror många kommer bli glad för på min kanal. Det är Cops and Robbers. För er som inte vet, det är ett Minecraft minigame. Där typ tjur polis kan man säga. Så många vill att jag ska spela in en till sån där video. Så det kommer nog snart. Jag ska försöka spela in en till. Så ni kan se fram emot det, för jag tror den kommer upp någon gång i veckan. Och nu ska vi bara gå till små grejer, sen är videon slut. För det första är att i outro den här gången kommer finnas två stycken videos. En video är en ny setup-video, om det är någon som vill kolla på min setup. Och den andra är min första video jag spelar in. Jag menar, alltså Let's Play jag spelar in. Den är på olistad, vad heter det? Så bara de som har länken kan ja, kolla den. Så ja, och det här kommer bli pinsamt, men så är det här, jag tackar er. Jag kommer också antagligen streama på söndag 20.00. Följ med gärna mitt Twitch så ni vet när jag börjar streama och sånt där. Länken finns i beskrivningen. Och jag tror inte kommer lagga någonting, för jag kommer vara hos min pappa och där har vi grymt internet. Så där. Där ska ni klicka på den här följ-knappen. Så jag vet inte vad jag vill mer säga mer än tack verkligen. Alltså extremt mycket. Tusen tack. 2000 menar jag. 2000 tack. Så
Som sagt, för mig giveawayen, kommentera, like och prenumerera. Och Fatplay hemsidan finns i min beskrivning och kolla gärna in också min Twitter, Google Plus och Facebook om ni vill. Så alla länkar finns i beskrivningen bara. Men nu vill inte jag stå här och tjafsa mer och prata och skit. Nu kommer intro, outro menar jag, och ni kan klicka på videon, vilken video ni vill kolla. Så hej då!